Vi tog kontakt med alla närstående till de boende här på Attunagården och gjorde en intervju egentligen baserat på resultatet från brukarundersökningen. När vi tänkte och analyserade lite så var det just kommunikation som vi kunde utveckla framför allt. Dels har vi jobbat med kommunikation mot personalen då, som jobbar här. Att de får vara delaktiga och vara med och utveckla kvaliteten här på Attunagården. Men sen är det också viktigt att ha kommunikation med de som bor här, de som vi är här för. Och eftersom de personer som bor här har demensdiagnos så är också anhöriga en väldigt viktig del i kommunikationen. Så mycket som möjligt ska det finnas väldigt mycket bilder så det blir väldigt lätt för anhöriga att följa upp det. Vi har också jobbat med välfärdsteknik. Med välfärdsteknik har vi skapat en miljö för personal att samtala med de boende. Vi tror att den har gett väldigt bra resultat. Vi är alla väldigt stolta och glada och det märks när den dag när vi fick resultatet och gick runt och informerade så blev alla jätteglada. För vi har ju haft det här som gemensamt mål under ett års tid nu. Att höja resultatet i brukarundersökningen och få bättre. För det är ju ändå ett kvitto på att ditt jobb du gör det är bra. Det är ett kvitto på kvalitet.